får vi hälsa er hjärtligt välkomna till Nordbyggmässan 2022 här i Älvsjö. Jag står här helt ensam, försöker hålla i hatten och jag har tappat bort min kära kollega. Och jag vet faktiskt inte riktigt vart han har tagit vägen här idag och jag har försökt efterlysa honom i högtalarna. Jag har försökt efterlysa honom internationellt och ser ni honom så ser han ut så här. Och ja, ring våran support eller maila oss om ni hittar honom. Jag ska försöka leta upp honom under dagen och med det så säger vi väl hjärtligt välkomna hit till Älvsjö 2022. Nordbyggmässan är för er som inte vet Nordens största mässa för bygg- och fastighetsbranschen. Och vi kommer finnas här under hela veckan och spela in lite sköna klipp, träffa lite sköna filurer. Och i och med det så hälsar vi våran allra första gäst välkommen in i programmet. Vi säger välkommen till Frank Rell. Ja. Tack Johan, vilken ära att få komma till den här snart världsberömda showen. Ja men det är ju kul att ha dig här. Kan du berätta lite för oss vem du är då? Ja, Frank Rell, jobbar som kommersiell produktchef på FM Mattsson. Mm. Och jag är här på mässan nu. Och det är ju jätteskoj att det är mässor igen. Ja men absolut, det är hur kul som helst att få träffa lite folk. Ja. Hur känns det att vara här då? Jo men det känns jättebra. Ja. Och idag är det verkligen mycket folk. Ja. Så det här kommer att bli superspännande. Men du, vad har du tänkt att berätta för oss då? Ja, lite grann vad vi gör här på mässan. Vi gör lite annorlunda i år. Vi har inte så mycket prylar, utan vi är här, skapar kontakt och framförallt marknadsför att vi är väldigt duktiga på mycket saker. Ja, men det är ju spännande att höra. Ja. Ja. Och ni är här med kundsupport. Ja, men vi kör ju kundsupport lite order live härifrån Nordbyggmässan. Vi gjorde det för 4 år sedan också och det känns superkul alltså, att träffa folk och få köra lite produktsupport och lite andra spännande frågor. Här i mässan, ja. Ja. Ja, vi lägger ju ganska mycket krut här nu på att hjälpa våra kunder och framförallt marknadsföra att vi kan det här med olika miljöcertifieringssystem och det energicertifieringssystem och så vidare. Vi får ju väldigt mycket frågor. Jag misstänker ni får också mycket frågor på kundsupport. Det blir ju mer och mer och det är ju väldigt komplexa frågor så att vi kan ju mycket på kundsupport men vi kan inte allt och det är därför vi har sådana som dig. Och vi finns ju här i fabrikantgruppen. A-hallen och ni kan inte missa oss här. Nej, det är ju bara lukta. Det luktar ju varma kanelbullar. Ja. Ingen kan missa oss, Johan. Nej, det går inte. Så att, jag tycker vi har väldigt trevlig personal här också under veckan. Så att, ja, framförallt det. Ja, och lite snygga också. Ja, så jag tror att vi ska väl säga välkommen hit då. Ja, men det gör vi. Välkomna alla till våra montrar. Vi hoppas vi ses under mässan. Absolut.